Ja, vi står här med två killar som är ganska, de är ganska lika varandra, om man säger så. Vad heter ni? Jag heter Rickard Hedendal, kom från Skövde. Jag heter Oskar Hedendal, kom från Skövde. Brorsa från Skövde. Strafftävlingen som precis avgjordes gick så där för er. Kan Oskar berätta här först? Ja, vi missade. Varför? Rickard då? Ja, jag missade. Men ni måste ju ha ett svar på varför. Är ni för dåliga eller? Nej, det gick dåligt nu bara. Målvakterna kanske var bra? Ja, det var de. Hur många gånger har ni varit på Starcamp? Det här är tredje året. Ja, tredje. Och varför kommer ni tillbaka? För att det är så kul. Det är sjukt kul. På vilket sätt? Bra ledare, bra träningar. Allt runt omkring också bra. Vad är det bästa med lägret den här veckan tror ni? Träningarna. Träningarna? Ni vill bara spela innebandy? Ja, avslutningsturneringen också kul. Ja, den är rolig. Sista frågan då. Vem är bäst av er två? Det är jag. Det är du alltså? Nej, det är jag. Det är du? Nej, men vi är väl bra på olika grejer. Ja, snyggt svar alltså. Vad är du bra på då, Oskar? Göra mål och så. Och Rickard? Assist. Ja, göra mål och assist. Mm. Ja, lycka till den här veckan då, boys. Ja, tack. Tack.